God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det fredag och fredag innebär midsommar. Vad var det? Och jag ska sminka mig helt enkelt lite grann. Och ja, planerna idag helt enkelt är att vi ska till Karls föräldrar och fira midsommar. Och vi tar med oss katterna såklart. Och nu vädret ser bra ut. Alltså när jag kollade vädret igår så skulle det regna hela dagen. Men just nu är det sol, så det hoppas jag håller i sig så att man kan få vara ute och inte sitta inne hela dagen. Det hade ju inte varit så himla kul. Men jag ska helt enkelt ta och sminka mig, kolla på YouTube och ja, get ready! Makeup done. Köper här. Och nu så ska jag smörja mina ben. För mitt hår så ska jag faktiskt inte göra någonting speciellt med det. Jag var ju hos frissan igår och jag tänker, i och med den klänningen jag ska på mig och min blomkrans jag ska ha i håret, så blir det för mycket, tycker jag, om jag lockar håret. Så jag ska bara fixa till det, för nu har jag sovit. Simple, alltså jag är så glad att jag var hos frissan igår. Super nice. Klockan är nu 9:20 och jag ska ju ha en blå klänning som är från Gina Tricot. Den är långärmad och jättelång. Så att det är ju liksom jättefint väder nu, så jag antar att det kommer vara skitvarmt och så ändå, trots att det stod på vädret att det skulle regna. Så att jag tänker att jag sätter på mig den långa klänningen när jag åker dit, och sen så tar jag i alla fall med mig, jag har på mig den nu, alltså, för jag vill prova den. Jag tar med mig ett ombyte till en liten klänning utifall att jag dör av värme, vilket jag alltid gör. So that's the tea on that. Jag lägger på lite blått på ögonen. Okej, okay. Oj, så jag glömde den som en krans. Men det jag tänkte säga var att jag kör på en kort klänning, för jag kommer dö. Jag är redan hur varm som helst. Men den det blev är this one! Den är blå, ribbad, med blommor på. Det passar ju perfekt. Och den passar så bra till min krans. Så det blir jättebra. Så har jag lite ringar här. Jag ska hämta min krans. Jo, och den här är från Sara. Men Sara. And then I have my krans. Och nu ska vi åka. Och vi ska köpa någon korv eller något på vägen. Okej, ni vet det här objektivet jag har snackat om som jag har beställt med vidvinkel. Och nu har jag på det. Alltså titta vad långt ni kan se. Så nice. Nu ska jag prova ut det idag. Se hur det går. Nu bygger vi midsommarstång. Men jag är allergisk. Jag håller mig på avstånd. Jag är moraliskt stark. Thank you.
ska vi gå och kolla på poolen här. Och kolla hur varmt det är och se om vi ska bada. Alltså, det är moln över hela himlen och det är kallt. Men det kan vara kul. Det bubblar. Nej, det ser kallt ut. Tycker jag. Tyckte du det såg härligt ut. Du får kolla. Uff. 23. Ja. Nej. Det är varmare än i havet. Nej, det är typ som i havet. Är det? Men det är ju kallt i luften. Ja. Du fryser ihjäl om du hoppar i. Du kan få bada. Men jag vill inte göra det själv. Då är det inte roligt. Är du weak? Ja. Tråkmans. Nästa grej som vi väntar på, det är väl mat egentligen. Grillat. Fiskar man ner. Men det har varit lite svårt att kunna så här, prata. Jag har inte haft mycket att prata om heller. Liksom mer. För att vi har ju så här, spelat kort eller gått en promenad och käka tårta. You know the drill. Här är det fiskar. Fishies. Blubb, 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 blubb. Ja, ah, Kasper, han är... Hej Hugo. Hej Hugo. Sen måste jag packa. För jag ska iväg nu i helgen med en kompis. Vi ska tulla det. Så kul. Jättespontant. Så när jag kommer hem måste jag packa. För jag ska köra 3,5 timmar imorgon. Åh, jag behöver en hand. Det var ettet, alla är stängda. Ja, men jag tänkte fel. Jag tänkte att det var högst. Klockan är nu 10:30. Och vi ska börja... Eller vi ska åka hem nu helt enkelt. Oj. Vi ska åka hem. På vägen ska vi plocka upp min kompis och granne. Så kommer hon hem också. Så det blir perfekt och... Så, nu ska vi se. Jag ska klicka i kartor. Så. Oj. Katterna är med. Jaha. Katterna är med. Men det har ju varit jättetrevligt idag. Eller hur, Carlis? Ja. Är du trött nu, eller? Ja. Hyfsat. Jag känner mig trött. Jag är inte van med att umgås. med så mycket folk. Men det var jättekul i alla fall. God mat. Trevligt sällskap. Sms. Det blir ju perfekt, för då är vi hemma typ till 11 någonting. Och då måste ju jag kolla lite vad jag ska på mig imorgon, så att jag bara har det klart. Packa lite smått. Så att jag har med mig allt jag ska ha med mig. Men jag ska inte vlogga någonting ja, nu i helgen. För vi ska bara ha en girls trip. Girl power, tänkte jag. Girls trip. Tjena, är du glad att du inte ska åka med eller? Ja, väldigt. Ja, det ska bli jättekul. Ah, ja, men vi hörs väl hemma då i min kris om vad jag ska med mig och inte vad jag ska på mig. Vi har kommit hem, jag har bytt om, hittat vad jag ska på mig. Liksom något som är luftigt, inte så varmt. Det blir skitbra. Och sen så har jag packat ner en kofta, bikini ut ifall att man får ett ryck. Packat med mig ett ombyte. Jo, jag ska ha med mig en stor t-shirt. Har du en stor t-shirt? Och sen imorgon så ska jag ju packa necessären med... Eller jag kan faktiskt göra det nu. När jag ska sminka av mig så lägger jag ner de produkterna jag vet att jag ska ha med mig. Jag ska ta och ta bort mitt smink. Jag har ju faktiskt en rese, liksom en mini makeup remover. Jaha, perfekt ju. Vi tar och lägger i, vad heter det, toner. Tandborste. Ja men sådär då, för nu har jag ändå packat ner lite, ja men shampoo och sminkborttagning och tandborste. Och sen imorgon så plockar jag ner typ de krämerna jag ska ha, som jag använder på morgonen. Som jag sen lägger ner, och sen så deo. Dittan och dattan. Men det blir ju skitbra. Sådär. Och jag tänker att nu innan jag lägger mig i sängen så ska jag bara ta snabbt och ta en kall dusch och tvätta av kroppen.
För man är ju varm och svettats under dagen. Det känns lite äckligt att bara lägga sig i sängen. Men, men ja. Jag hoppas att ni har haft en bra midsommar. Och jag hoppas att ni också tyckte det var roligt att hänga med idag. Jag har haft det jättetrevligt idag. Och ser fram emot en girls trip denna helgen. Och bara mysa. Ha det trevligt. Shoppa. Ja, det ska bli väldigt härligt. Men jag är så trött nu. Och jag måste sova. För jag ska upp tidigt. Men tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!